För innehållet i en okänd människas resväska har en central roll i den romantiska komedin Bagage som har premiär på Lisebergs teatern i början på nästa år. Och vi har ju tur för vi är både Annika Andersson och Gustav Hammarsten med oss här. Välkomna hit! Tack! Tack. Ja, vad har ni för bagage? Ja. Ja, vad har du för bagage, Annika, i morse? I morse? Jag har faktiskt försovit mig idag. Det är så? Helt otroligt. Jag brukar säga att det var ungdomar och idioter som försov mig. Och jag är ingen ungdom, så att jag... Det har aldrig hänt mig innan. Men livsbagage, alla har väl bagage med sig? Ja. Någonting, men jag vet inte vad jag har... Det är väl kanske lättare för andra att säga vad man har för bagage än vad man har själv. Ja, det är väl så. Det är svårt. Man ska inte gräva sitt eget bagage kanske. Men här, i det här, jo, det är det man ska. Jag vet. Jag kände att det blev lite fel där. Man kanske måste packa om ibland. Ja. Men det är ju en resväska som har en central roll i den här, i den här komedin. Mm. För det är komedin ni spelar. Och det är du som har någonting i din resväska som kanske inte var avsett för andra ögon. Stämmer? Ja, vi har ju två resväskor, en varsin resväska, som vi förväxlar på en resa. Och sen så ska vi mötas och byta tillbaka. Då har ju hon öppnat min... Ja. Vad får vi avslöja? Då har jag öppnat för att kolla vad det är för person som ska komma hem. Och då får ju hon reda på att jag har väl genomgått en väldigt smärtsam separation. Mm. Och, vad finns, och det finns ledtrådar på det? Ja, det finns massvis med ledtrådar. Ja. Hon har ju varit inne i min necessär. Så hon kan ju hela... Jag vet hela hans sjukdomsbild och allting. Ja, hon har anser att jag är sjuk, men du är ju ännu mer sjuk. Ja, kanske. Det är ju det man får se. Men din roll tycker jag är ganska sjuk också. Ja. Men ja, nej. Nej, men alltså jag har ju min roll då har ju väldigt kontrollbehov. Och de förväxlar väskor. Och han ska komma hem med sin väska till mig. Och jag vill inte släppa in någon, vem som helst, liksom så bara i huset. Så jag måste ju rota igenom väskan först och se så att han har några bomber eller granater. Också, och då kommer han hem och är ju då... Alltså, den här Mårten då som du spelar är ju inte någon rolig person. Utan en, han är humorbefriad, han är gnällig, sur och arrogant. Mm. Verkligen. Det är ju så här tillfällen man ska ställa frågan. Han är i skov av extrem självömkan. Ja, så han har liksom inga attraktiva drag överhuvudtaget. Det är just nu man ska ställa den här frågan. Hittar du dig själv i den här rollen? Ja, det finns massor. Det är arroganta. Nej, men ja det. Nu tappar jag. Nu går vi till reklam. Ja. Det kommer sen. Ja, har ni spelat ihop tidigare? Aldrig. Jag har beundrat Gustav på avstånd. Det är sant. Ja, det har jag. Nej, men du är en fantastisk skådespelare och rolig och på alla vis. Det var väl en liten önskan att få någon gång jobba med dig. Och så tackade och så hörde ni av mig och så var ju Annika med. Då tackar man ju av. Ja. Nej, men hur reagerar ni på det här? För det är ändå om man inte har spelat ihop och sen ska man göra det. Men är det något sånt här som att ni har verkligen tänkt på det tidigare att det vore kul? Jag har i alla fall tänkt på dig, du behöver inte säga något mer. Men, och så börjar man då liksom... Då är det ju roligt att träffas, för att jag menar, det är ju inte alltid så att alla är sådana som man tror de är när man ser dem på avstånd. Mm. Men, men vi har haft väldigt roligt. Ja, vi har ju börjat repetera lite. Ja, funkar väldigt bra. Mm. Mm. Ja, just det. Ni har premiär i början på februari, så det är ett tag kvar. Känner ni att har ni kommit in i era karaktärer? Vi har gått igenom pjäsen kan man säga, så nu börjar vi väl hitta tvivla dem. På det, ordentligt. Ja. Nej, ja. Nej. Säg du, nej, du pratar. Jag sitter och... Du går in i din karaktär. Ja, jag tänker på mitt bagage. Ja. Nej, men det, vi ska nog hitta dem så småningom fram till 1 februari, men det är ju ett arbete ditt. Det är en väldigt flippad pjäs. Alltså. Ja, det är det. Det är ju som en romantisk komedi, lite så här som det brukar vara. Men sen så helt plötsligt bryts allting. Det kommer in en psykolog som spelas av Robin Stegmar och liksom ifrågasätter hela upplägget. Alltså det här, vi kan inte hålla på. Är det här bra för publiken att se? Det här är ju falsk marknadsföring. Att de här människorna passar inte för varandra. Som all just den här romantiska komedi, de kommer inte... När pjäsen är slut, de kommer ju inte kunna hålla ihop. Nej. Jag läste ju om det, men hur involverar man då psykologen? Är det så att publiken ska vara med också? Ja, han går till publiken och tycker att vi borde avsluta det här... Ja. Han tycker inte pjäsen är vidare helt enkelt. Så han försöker nästan liksom få slut stoppa på pjäsen. Det här. Ja. Han vill hellre ha sitt eget föredrag. Ja. Så det är också väldigt roligt alltså just att spela en pjäs där man börjar på ett sätt och publiken, då tänker man ju som publiken, okej, det är en sån här pjäs, här kommer det att sluta. Ja. Men det är inte riktigt en sån pjäs, utan då kommer det in den här psykologen och kommenterar det som kanske publiken tänker. Mm. Och det tycker jag ofta är väldigt, väldigt roligt. Detta faktum då, att du öppnar en resväska, eller att din karaktär öppnar en resväska, en främmande persons resväska, för jag antar att du öppnar, när du öppnar väskan, vet du om att det är någon annans bagage? Ja, det vet jag. Jag har fått med hans väska hem och ringer och säger kom med din, vi byter väska och
Nej, då kan jag inte låta bli. Hon har kontrollbehov, så att hon måste kolla igenom väskan. Skulle Annika Andersson göra det? Öppna en främmande persons resväska? Nej, jag tror inte det. Jag har faktiskt tänkt på det. Jag tror inte det. Nej, men jag skulle inte vilja veta. Det är bättre att inte veta. Jag tycker inte man behöver veta allting. Nej, det är ju läskigt om man hittar... Det är väldigt integritetskränkande att, att någon har rotat i ens väska. Faktiskt. Ja. Det är det ju verkligen. Ja. Jag vill ju inte att någon ska rota i min. Nej. Men jag tror inte, jag ska inte säga säkert. Skulle du öppna? Nej, jag vet inte. Nej, det tror jag inte. Jag håller med dig. Jag håller med Hon har ju ändå brutit upp den. Den är ju låst, va? Så att det känns precis. Lite... Ja. Ja. Och gått in i necessären. Ja. Mm. Det här med, hur packar du din resväska då? Är det väldigt snyggt? Är det ordning och reda? Alltid små påsar? Eller? Nej, tyvärr inte. Jag önskar det. När jag blir gammal, det är mycket, är det stora väskor? Ja, alltså jag tänker alltid så här, om man ändå ska checka in en väska kan man ju lika gärna checka in en stor väska. Aha. Än en liten väska. Och då kan man ju ta med sig mycket. Man kan också ta med sig mycket hem när man är ute och reser. Ja, du är en sån där, du har tre väskor mer än två tomma. Hur packar du? Ja, men man har ju alltid grejer. Det ligger ju några vikta skjortor där. Alltså när veckan är över som fortfarande ligger kvar där. Mm. Så man inte... Men jag försöker packa mindre och mindre. Mm. Och nu försöker jag till och med slippa och checka in. Ja. Hur gör du då med nästa får man precis. Ja, men du får ha en små dukluttar med. Men om vi då tittar på det här bagaget, det blir ändå någon sorts symbol, förstår jag, i själva föreställningen. Ja. Som är en komedi, det ska vi ha klart. Men en komedi har ju ofta någon kan finnas lite svärta i den. Ja, det förhoppningsvis. Ja, det tycker jag den har. Ja. Mm. Det har den. Det är också det som är roligt med den, att den inte bara tjo och kim och glam, utan det finns ju en underton. Någonstans av... De här är ju... Det handlar ju faktiskt om fyra singlar. Emma Peters är ju med också, och Ronny Stegmar och vi. Uh-huh. I våran ålder. Alltså uh-huh. Det är ju lite ovanligt. 25-årsåldern. Ja. Och de är ju singlar på olika vis också. Du vill absolut inte vara singel. Nej, jag är ju förkrossad över att blivit singel. Ja. Och du... Ja. Du har sånt kontrollbehov. Ja, alltså, jag vill ju inte vara singel, men alltså, hellre singel än någon jädra idiot som liksom, man ska behöva, som låter konstigt och säger dumma saker i fel sammanhang. Och så. För man låter resväskan vara som lite symbol på det här, vad ska man säga, det här livsbagaget som man ändå kan bära på. Är det viktigt, nu blir jag lite filosofiska, jag är medveten om det, är det viktigt att göra sig av med sånt? Ja, det med tror sitt jag. Med sitt bagage? Ja, men är inte det som är bra, inte det som du behöver, det måste du ha med dig, eller hur? Men det som är dåligt, som bara är ballast, som tynger ner dig, det ska du ge vidare. Ja, man kan. Det är ju det som är det svåra. Ja. Det är väl lätt att säga så här, men det här ska jag inte tänka på längre. Eller det här gamla ska jag inte gå grej. Och så tror man kanske att man har gjort sig av med, så kommer det i någon annan situation igen och då känner man, nej, jag bär fortfarande på det här. Det är ju jättesvårt att göra sig av med. Ja, det är väldigt jobbigt att bara börja öppna och börja packa upp. Mm. Då är det bra om det kanske kommer någon annan och öppnar. Ja, och säger, det här packa. Måste du göra det av med. Mm. Det här med då att spela komedi, hur känner du inför det? Ja, det ska bli roligt. Det är roligt med komedi. Mm. Ja, nej, men jag har ju varit lite mer dramatisk kanske. Men jag har ju också varit lite rolig ibland, tycker jag. Absolut. Men jag tror också att jag märker när vi repar nu att det är bra, för att jag kanske mer... När vi går igenom pjäs så kanske jag mer lägger tyngden på hur gör vi detta så roligt som möjligt. Ja. Men du har lite en annan, alltså du vill också göra det roligt, men du har lite annan tyngd i ditt tänk på hur pjäsen ska... Ja, och det tycker jag är jättebra. Hur, det behöver jag. Hur upplever du det? Hur upplever du att kostar? Nej, men det kan vara så lite... Alltså en replik, hur tänker man på den? Och hur uppfattas det? Och kan det tänkas så? Jag är mer så där, vi kör liksom. Ja. Men det är bra att man har både och, tror jag. Det är därför det blir en pjäs med både roligt och lite allvarligt. Ja. Mm. Nej, men jag tänker Meryl Streep och Charlie Chaplin. Det är fantastiska skådespelare, båda två. Men det är liksom, de gör samma, men det är, på något sätt är det olika också. Ja, så att jag menar, jag, om du, den här, alltså en slags komeditradition, det finns någonting i det där, en musikalitet, en timing, en lätthet att förhålla sig lätt till vad man sitt bagage, som det är ju en av nycklarna till bra skådespeleri. Mm. Och där finns det ju liksom väldigt bra komiker som Annika. Det finns en slags... Sen dramatiska skådespelare kan ju gömma sig i att men här är psykologin är viktigt. Och det, så gör man ju inte heller i verkliga livet. Man försöker ju verkligen att bara sväva förbi sitt bagage. Ingen vill ju visa upp sin väska. Nej.
Så att jag tänker så här, det där är, där finns det mycket. Där är, jag menar, Charlie Chaplin, där har du liksom... Ja, hans sista roller, det var ju mycket bagage, de här karaktärerna. Ja, ja visst. På. Utan att hålla på och visa upp det, utan låtsas som något annat på något sätt. Mm. Så jag ser fram emot att få lära mig mycket skådespeleri, om man inte... Ligger ni bra till då? Det är ett tag kvar till premiären. Det är precis våran februari. Första februari. Ja, vi har vi vet inte, hur ligger vi till? Jag vet inte, ingen aning. Vi har ju haft en paus. Vi har ju paus. Ja, men säg, hur ligger vi till nu för fasen? Ja, men vi ligger nog bra till. Ja, det gör vi. Ja. Ja. Ja, vi får försöka lära oss replikerna. Replikerna, ja, ja, nej. Ja, men det vi kör bara prompter, det är det nya nu. Ja, men gör det. Ja. Ja, jag fuskar med prompter ibland. Ibland, ja. Tack snälla för att ni kom hit. Tack snälla, och vad snygg du är i håret. Tack så mycket. Du sa det inte till mig. Nej, jag säger det till honom. Ja, ja, vi säger det till Gustav. Ja.